John Guidetti är 18 år och proffs i Premier League-klubben Manchester City. Under våren har han varit utlånad till allsvenska Brommapojkarna. Trots att han är den yngsta spelaren i laget har det gått riktigt bra för John. Han har legat bakom nästan hälften av lagets alla mål. Hans fotbollsintresse började när han 1998 som sjuåring såg på fotbolls-VM på TV. Jag var fast vid TV, jag kunde inte titta på något annat. Fotbollen, det var bara min grej helt enkelt. Och sen dess så var det bara tuta och köra. Det var då jag levde i Kenya. Så då var ju matcherna väldigt sent på natten. Det var runt 3 så där. Men jag stannade uppe liksom och satt ute på nattklubbar med farsan. Och jag bara, akta, jag ska kolla på matchen liksom. När John Guidetti var 15 år blev han värvad av Manchester City. Han flyttade från Sverige till England. Och där har han bott med sin pappa fram till nu. Det var svårt såklart, men man visste inte vad man skulle förvänta sig. Men det var ju både positiva saker. Sen var det ju tufft ibland också, men det som inte dödar det gör det bara starkare. Jag pluggar på distans på Stockholms idrottsgymnasium. De hjälper till och är väldigt snälla mot mig. Och så där. För skolan är självklart väldigt, väldigt viktig. Och det var därför jag valde att inte flytta utomlands tidigare. Utan gå klart till nian, för grundskolan är också väldigt viktig. Och det gäller att ha fokus där. Men såklart så kan jag bara bli fotbollsspelare nu. Men jag kan fortfarande plugga sen. Jag kan inte bli fotbollsspelare sen. Så jag tar fokus i första hand fotbollen. Och sen så det jag klarar i skolan, det klarar jag. Men om det inte går vägen, peppar, ta i trä. Så då får jag väl återgå till pluggandet sen. Jag vill bli bäst i världen, det har jag alltid sagt. Många tycker vi kanske det är lite konstigt, men siktar mot stjärnorna som du ramlar så faller du på molnen. Om du siktar mot trädtopparna kanske du står tak kvar på marken, och det vill inte jag göra. Jag brukar kolla på YouTube, kolla på de bästa, kolla på hur de gör, kolla på hur de agerar på planen och sen gå hem och försöka göra samma sak. Om det räcker för Cristiano så kommer det räcka för dig. Det går inte bara att tro på sig själv och säga vad man ska bli, utan man måste sätta fötterna där munnen är helt enkelt. Man måste göra också, man måste gå ut, man måste vilja mer än alla andra och träna hårdare. Den som tränar mest blir bäst, alltså tränar rätt blir också världsbäst. Det är en sak som jag brukar säga till mig själv. Nu är det snart fotbolls-VM och John Guidetti gissar att ett helt nytt land kommer att bli världsmästare. Jag tror på Spanien. Jag tror de är så pass duktiga och de har så ett skickligt lag. Det är bara kolla, det är världsspelare på varenda position och hela bänkpositionen. Det är, när Cesc Fabregas sitter på bänken, då vet man att det är ett duktigt lag. Liksom. Men sen finns det många duktiga lag. Min farsa är halvitalienare, så det är Italien jag hejar främst på nu när jag inte är Sverige med. Men vi får se, jag tror på Spanien. Skyttekungen blir David Villa eller Torres. De är så pass duktiga på att göra mål och ja, det kommer hända grejer runt om, tror jag. Jag vill vinna alla stora medaljer. Sen är det lättare om man spelar i Brasilien än att spela i Sverige. Men jag tror på Sverige. Jag tror på att vi kan vara där en dag. Och förhoppningsvis får jag vara delaktig i det.